Sverige! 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 Kort efter Sveriges match i universiaden mot Mexiko. En match där Sverige låg under stora delar av matchen, nästan ända till slutet faktiskt. Men kom igen starkt på slutet. Vad händer egentligen på slutet där ni lyckas ta dem helt enkelt? Vi börjar hitta varandra mycket bättre, spela mer som ett lag, ha lite mer tålamod i offens och få väldigt viktiga stopp i defense. Som åskådare tycker jag att det verkar som att det är ett par straffkast där på slutet som går er väg och att ni sätter en otroligt viktig trepoängare. Ja. När det är 3 minuter kvar ungefär, eller 2,5 eller liknande. Är det någonting som du känner också att det är då liksom det släpper? Ja, vi kom definitivt. Vi kom mer till linjen och fick skjuta mer straffkast samtidigt som vi fick några viktiga trior av både Emily och Jossan. Så det där verkligen, det gav oss ett go i offense. Vad tänker du ta med dig till nästa match och vad behöver ni göra bättre? Vi ska ta med oss den här energin som vi hade den här matchen och mindre turnovers till nästa match. Jag tackar för det och lycka till i turneringen. Tack.